6 av 10 ansökningar om skuldsanering avslås, trots ett fortsatt högt antal sökningar. Första halvåret 2024 sökte över 17 000 personer hjälp med skuldsanering, men få blir godkända. Trots att skuldsanering kan vara en sista utväg för många beviljas bara knappt 4 av 10 ansökningar. Många ansökningar avslås eftersom skuldsanering riktar sig till dem med långvariga ekonomiska problem. Kronofogden uppmanar människor att söka hjälp i tid för att undvika att skulderna växer. Skuldsanering är ju ett sätt att sanera sina skulder, sanera sin ekonomi när man har hamnat i så svår skuld att det finns liksom ingen annan utväg. Och det gör att det är väldigt höga krav för att få skuldsanering. Det måste ju vara så att de som har lånat ut pengarna också går med på det, för de kommer ju inte få tillbaka sina pengar. Och det är det som är skälet till att det är ganska få som får skuldsanering av de som ansöker. Många som ansöker gör det fast de inte uppfyller kraven helt enkelt. Ja, det finns ju en rad saker man kan göra. Till exempel så är det viktigt innan man blir beviljad skuldsanering att man har gjort allt man kan för att själv betala sina skulder. Man måste till exempel ha försökt att öka sina inkomster eller sänka sina utgifter. Att man har tagit kontakt med dem man är skyldig pengar och ser om man kan lösa det på något sätt. Någon avbetalningsplan eller någonting sånt. Man kan också söka hjälp hos en budget- och skuldrådgivare i sin kommun för att se om man kan få hjälp med hur man ska se över sin budget. Det finns mycket man kan göra. Vi har ju generellt sett haft en ökning under ganska många år av att yngre söker skuldsanering. Och det har ju varit i åldersspannet 18-25 år. Och där har vi sett att många yngre kanske också har missförstått både innebörden av en skuldsanering och vad som krävs för att man ska vara kvalificerad för den. Det vill säga då att det ska finnas ansträngningar för att komma till rätta med sin ekonomiska situation. Och att många har sett det här som en enkel möjlig utväg ur en kanske då mer tillfällig ekonomisk problematik. Och skuldsanering är ju precis tvärtom. Det är ju den sista utvägen när man har en väldigt komplicerad skuldbild. Vi jobbar ständigt med att effektivisera och förbättra vår handläggning. Vi jobbar dels också mycket informativt med att vi vill få in mer rätt ansökningar och på så sätt kunna hantera ett färre antal ärenden. Det är många som söker. Och man söker, men man är nog inte riktigt säker på innebörden av en skuldsanering. Och sen när man väl då kommer i kontakt med en handläggare och får informationen om att en skuldsanering den varar i 5 år och det innebär en betalningsanmärkning under den här tiden. Ja, då finns det faktiskt en del som tycker att nej, men då vill jag inte ha skuldsanering, för jag trodde att skuldsanering var att man bara tog bort mina skulder. Och riktigt så enkelt är det inte.